Hej och välkomna ska ni vara till en lite speciell video här på min kanal idag. Ja. Oj, vad tyst det blir. Hej Softis. Hej! Inne i cockpiten vart det jättetyst i planet. As always. Ja, du åker flygplan du. Ja, men jag tänkte jag skulle... Ja, det vet jag inte varför jag åker flygplan. Oh, yeah. Jo, det vet jag. För att jag ska köpa en liten facility. För som ni ser här på titeln så är detta den nya updaten. Eller DLC:n till GTA 5. Som fan, heter vilket bra lyse jag har här. The Doomsday Heist heter den. Och nu är det ju så här va, gott folk. Att det finns så sjukt mycket nytt i den här updaten. Det var massor. Så vi... Det kommer bli lite GTA-videos nu den nästkommande veckan. Ja, det lär det bli. Ja. Så att vi täcker lite av informationen som finns här. För att, jajamän, var är du på väg förresten? Ni misstänkte det rätt. Jag är på väg... Just det, jag skulle köpa en facility. Fast först och främst måste jag bara landa den här. Vet du vad? Ja, gör det. Jag hoppar ur här. Ja, jag kan komma med min feta bil och hämta dig. Om man går in på den här lilla internetet här. Så kan man gå in på Maze Bank. Och så kan man klicka sig vidare till Facilities här på till höger. Boop. Och om ni undrar varför jag har så jäkla mycket pengar här nu så är det för att jag har köpt Shark Cards. Yes. Ja. Men på Facilities där, det här är de nya Facilitieserna man kan köpa i den här updaten. Och den här är ju smartast att ta för mig. Eftersom den ligger närmast min bunker som jag har här. Just lite det. Längre ner. Ja, där ligger den. Ja. Så då tar vi köpen här. Den kostar bara 1,6 miljoner. Nice! Oj. Ja, lugna dig. Okej, vänta då. Den kostar 1,6 miljoner i original utförande. Ja. Jag vill ha gul och orange, för det brukar jag inte välja. Vad är det? Nej, men snälla, då kan man välja textur på Mother Trucken-väggen. Nej, men. Holy shit. Ja, då tar vi camo kanske. Här kommer jag! Nu tutar du på mig. Med min LED-ramp! Åh, herregud, vad är det här? Orbital Cannon? Ja, du skjuter laser ifrån himlen. Oh my fucking god. 900 000 kostar den. Vad jag fattar som i alla fall. Security room? Ja, det är säkert bra. Det kör vi. Det är ju här i det här stället man startar den nya heisten. Lounge. Det är mycket viktig information. Det är mycket viktig information, ja. Ja, Doomsday Heist tror jag den hette till. Jag tar den här för den var finare. Sleeping Quarters, because why not? Ja. Så då har vi köpt den rackaren, 4,3 miljoner. Oh, det gjorde ont i sidfläsket där. Kan du tänka dig, jag kommer inte få äta. Jag kommer inte få... Nej. Nej. Jag kommer inte få äta på flera dagar nu. Nej, precis. Köpte den här jäken. Vart är... Där är du. Det här är en ny bil. Bam! Ja. Kolla min LED-ramp! Den har LED-ramp. Oh yeah! Oh my fucking god. Om jag hoppar in i den här så kan du köra mig till min facility. Absolut. Så kan jag visa lite nya saker som har kommit. Om man går in på Warstock. Det här börjar bli roligt. Typ den här. Death from Above. Avenger heter den stora helikoptern. Där kan man modifiera fordon i. Precis som man kan göra på Mobile Operation Center. Mm, precis. Fast jag tror inte att man kan modifiera alla fordon dock. Jag tror alla som går i Mobile Operations Center funkar i helikoptern. Okej, det hade varit freaking amazing. Jag tror man kan välja vilket man vill. Köper du den här så ska du inte behöva köpa bunkern, typ så. Ja, shit. Jag köper den här då. Helikoptern? Ja, jag gör det. Undrar vart den tar vägen då? Jag köper helikoptern nu. Så stor är inte den här luckan. Jag köper robot. Den ska vi ha. Weapon Workshop. Because why not? 4,7 miljoner. Oh my god, man! Vad har jag? För helikopetern. Hur mycket har jag handlat nu då? 4,7 och 3, ja. Ja, helikopetern, ja. Oh my god, ska vi hoppa in här i min lilla bunker då? Ja, du får nog hoppa in själv tror jag. Jag tror inte jag kommer in nu. När du går in första gången. Åh, skepp. Ja, vänta. Okej. Nu håller vi tyst nu för nu kommer det komma en liten... Ja, det var ingen som pratade. Aha, okej. Okay. De visade bara runt. Ja, det var inte det här faktiskt. De visade bara runt. Det typ, brukar alltid vara en liten... Och sen var det text upp i hörnet. Precis. Ja, det var, jag var lite oförberett. Men skönt. Ja. Fick du också se din helikopter? Du hade inte köpt den eller? Nej, jag köpte den inte. Aha. För den står i mitten typ när man kommer in här. Aha. Eller på bilden. Här ligger en massa vapen, jo. På ett bord. Här är min sleeping quarters. Grejen att det finns så sjukt mycket nya saker. Så att vi tänkte egentligen bara... Köpa facilityn idag.
köpa helikopter idag. Och sen tänkte jag köpa någonting annat ifrån här inifrån. Typ, jag tror jag vill köpa jetpacket kanske idag. Det är väl det som hägrar mest. Ja, men lite så. Det känns nästan som att jetpacket. Och även, det har ju kommit två riktigt balla bilar. En bil som man kan fälla upp hjulen och flyga med. Och en bil som man kan köra under vatten med. Ja. De blir ju lite extra speciella. Det blir det. Och sen var det väl 3, 4, 5 andra fordon. En kanon eller en tank som har railgun. Det är ju awesome. Det är awesome. Och jag vet, det har kommit så sjukt. Detta måste vara en av de absolut största. Den här är stor, den här delen. Ja, den här är jättestor. Vad var det Fige sa att allting skulle kosta? Alla fordon var runt 40 miljoner. Ja, nice. Det blir shark cards. Vad stort stället det är. Ja, du är inne i din egen eller? Ja, jag gick in här. Det är ju jättestort att springa runt här inne. Jättelånga korridorer. Oh my god, kolla, Softip-loggan sitter på... på högra sidan när man kommer in. Ja, jag har den på golvet här. Oh shit. Här är den. Vet du, kan inte du gå ut så kan vi testa den? Jo. Jag får testa den på dig. Oj, nu kommer jag in i planning room här. Här sitter en snubbe med en påse på huvudet. Och Lester. Nej, det var någon cutscene här. Men vänta nu, jag vill... Jag kom in i en cutscene när jag kom in i heistrummet. Ja, men sluta nu. Tryck på escape. Men det funkar inte. Nej, okej. Då kommer jag in i... Jag är inne bara. Jag kan surveillance. Ja, det har man tittat runt på kartan. Hur ska vi se här? Zoom. Du får trycka flera gånger bakåt. Det gick inte att hålla in. Aha. Men åh, jäklar vad de babblar. Oh my god. Jag lyssnar ju inte för 5 öre. Nej, det gör du faktiskt inte. Jag vill spränga någonting. Jag vill använda den här Orbital Cannon och spränga. Jag tror Lester hade en Razer-dator. Den ser ut så där. Den löser jättegrönt. För det första så måste jag naturligtvis köpa den här Truster. Den kostar 3... Fy fan, vad dyrt. Vad behöver man göra för att få det här lägre priset? På alla grejerna. Är det samma sak för alla sakerna eller vad... Please note this vehicle must be stored in a personal... Jag såg inte, vart ser man det? Det står väl om du hovrar över det billiga priset. Ja, det kanske gör. Det står complete the doomsday scenario final in the doomsday heist as the heist leader to unlock the trade price. Aha! Nu... Och det gäller det på alla de nya sakerna som har kommit här nu? Complete the Kanjali setup mission in the Doomsday Heist as the heist leader. Ja, förmodligen. Ja, så man ska vara heist leader genom hela heisten helt enkelt. Ja, jag hittar den. Jag får testa att skjuta den en annan gång med The Orbital. Ja, jag hittar inte ut. Alla dörrar är låsta. Jag står en massa forskare. Men hur fan kom jag ut härifrån? Jag är i någon serveravdelning. Fucking jetpack, yo. Jag kan pimpa den här jetpacken. Ja, just det. Oh my god, jag pimpar upp den nu. Ja, du rätt i. Jag kan ha livery på den. Asså? Ja. Vad är det här för rum då? Aha, okej. Okay, det är vissa av de här sakerna som man måste låsa upp, precis som det var på den andra delen sen. Hur låser man upp dem? This library can be unlocked for purchase via research. Ah. Åh nej, något sånt. Ja. Oh my god! Ja, nej men jag... vill vi ha missiler eller vill vi ha minigans? Jag tar missiler på min lilla jetpack här då. Och det var upplåst direkt från början. Ja. Ja, det var ju gött det. Jesus! Vart är min bil som jag råkar köra in här? Ja, det är lite oklart. För den står inte här på plattformen. Var jetpacken på plattformen? Ja. Den står på den lilla plattformen upp till höger när du kommer in. Exit the facility. Nu du. Ja, för jag råkar ju köra in Batmobilen här. Vad fan, jetpack! Ja, det är det du, ja. Ser du mig? Ja. Det funkar... Åh, nej, inte man, first person. Tack. Kan man stå still i luften med? Ja! Det kan du, va? Jag tänkte att det kanske var någon... att det kanske tog slut någon gång. Kan du hålla i ett gevär?
Det kan jag inte. Kan du hålla i någon pistol, någonting? Nej, men jag kan ju skjuta. Ja, men om du kunde göra det med händerna, liksom. Jaha, du menar så. Ja. Oj, akta min bil här. Akta min bil! Ska se vad som händer ifall jag... Undrar om jag kan parkera den här rackaren och hoppa av den? Ja, det är väl som en fordon. Så det borde du kunna göra. Nej, min vigg... Vigilante är inte där den stod innan. Den är här inne någonstans, men jag hittar den inte. Kolla på den här rackaren. Jag kunde bara ställa den här. Ja. Hejdå! Hejdå! Jag försöker få ta på min bil. Den är borta. Fy fan, vad fräckt. Oj! Vad hände där? Mile High Club fick jag. Okej. Okay. Undrar varför. Jag tänker att vi tackar för idag, så återkommer vi i en annan video med någonting helt nytt ifrån den här updaten. Nu är det så att du kommer släppa en video imorgon med någonting annat nytt från den här updaten. Och nu lite i framtiden här, de här närmaste dagarna, så kommer det bli lite mer GTA än vad det brukar bli. Bara för att vi ska kunna kolla igenom alla sakerna och spendera alla våra pengar. Nice. Inte krascha med min thruster nu. Hej då. Kan inte du testa och se ifall... Ifall... The Angel of Death. Hittar ingenting. Det var inte den knappen! Fan också, jag sköt dig precis ut. Samtidigt som du skrek. Jag trodde det var jag som dödade dig. Jaha, ja... Men du! Det var, men du! Det var inte... Men mitt... Det var inte... Ja, det var inte Imos att trycka på. Mitt handkontrollen. Mitt jetpack! Var tog du med? Det svävar i luften! Nej, den landade! Nej. Det gjorde den inte, nej. Aj, aj, aj! Men det kostar inget. Okej, gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp för den nya DLC:n. Glöm heller inte att kommentera och prenumerera genom att klicka på de små ikonerna upp till vänster, så syns vi imorgon i något helt nytt. Ha det bra! Hej då!